Nico Mack, han är här och ska prata om helgens stora battle rap tävling med 50 000 kronor i potten. Den 50 lax. Det är mycket pengar. Den heter Kuppen. Den heter Kuppen. Det är många rappares årslön alltså. Det är jättemycket pengar. Jag fattar inte. Det är sjukt. Vi ska kolla hur det påverkar honom liksom, att man vet att det är 50 000 i potten. Mm. Man blir glad kan man säga. Man ser ju sånt här, på tal om worldwide, så ser man ju sånt här utomlands liksom, men man ser ju inte så mycket pengar cirkulera på svenska underground scener. Nej, mycket. Nu finns det cash. Nu finns det cash. Jag vill fråga Critic och Base Metal och alla de här som drar ihop den här grejen, vilken... Var kommer cashen ifrån? Vilken hund de har rånat. Men det är ju jätte, det blir liksom på så sätt blir det den största rapper-eventet i Sverige. Och ja, du ska ju fundera lite på hur stort kan det här bli egentligen. Mm. Och vilka riskkapitalister de har. Precis, vilka är riskkapitalisterna? Sjukt roligt. Alltså ska jag prata med Nico Mack som ska vara med i den här battle-tävlingen. Jag sitter här bakom en mic. Jag har alltså Iman Hajir bakom en grön mic. Veckans hus DJ Pure P på ingång. Han är inte här ännu. Men nu ska vi prata om någonting helt annat. Det är faktiskt så här att de senaste två åren har battle rap exploderat i Sverige vad gäller antal arrangemang, publikmängd och spridning. Alltså vissa av de här YouTube-filmerna som består av att de här eventsen när det battlas filmas, arrangörerna filmar dem och släpper dem via YouTube. Någon av de här har runt 500 000 visningar. Det är jättemycket. Så betyder att den här kameran som Critical håller i just nu på dig, den kommer hamna där. Kommer att få ungefär lika mycket. Tror du? Jag vet inte, jag tvekar. Men okej då, om du säger det så. Det har varit många events över hela landet. Och så har det liksom, vi har haft en stabil scen. Vi har ofta pratat i det här programmet om att battle-scenen i Sverige hela tiden växer. Att den blir större och större. Verkligen. Vi har rapporterat om det många gånger att nu är den ännu större. Nu är den ännu större. Och du har faktiskt haft battles i programmet också. Precis, vi har haft det här i programmet också. Men vet ni vad, nu ska vi göra det igen. Alltså, nu blir den ännu större faktiskt. I helgen arrangeras landets hittills största battle rap turnering där vinnaren går hem med 50 000 kronor. Det här är liksom nytt för den här genren, att man har en pengapott på det här viset som går till vinnaren. Oftast har det väl varit att man har varit äran eller andra priser liksom. Den här turneringen heter Kuppen. Det här kommer ske på Nalen i Stockholm. Nu i helgen den 20 är det kvartsfinal och semifinal. Och nästa helg den 27 så är det finalen. Deltagarna är battle-rapparna Gustav Fasa, Tay-Tay, Sebbe Stax från Kartellen, Samora från Det Blå Skåpet, Jimmy Pistol, Shazam, Grizzly och sist men inte minst, Nico Mack. Välkommen! Tackar, tackar. Hur mår du? Jag vet inte, det är väldigt radio känner jag just nu. Iman, varför fnittrar du? Tackar, tackar. Ja, ja, ja. Tackar, tackar. Jag har faktiskt tränat på min radioröst. Har du gjort det? Hej och välkomna till Kärleksattacken. Du, får jag bara, du ska ju vara med i den här Kuppen. Ja, precis. Det stämmer mycket bra. Jag vill gärna veta, först jag vill veta är så här, alltså, hur känns det? Du har 50 000 i potten att vinna hem. Det är det. Jag har faktiskt inte tänkt så mycket på pengarna just eftersom man tar det steg i taget. Men det känns bra. Det känns bra just att få chansen att tjäna lite pengar. Du har inte budgeterat eller liksom så här, framtida resor och liknande grejer? Nej, jag har inte tänkt in något sånt där. Alltså, det är det. Jag vågar inte alls ha framförhoppningar. Alltså. Men liksom, alltså jag tänker så här, om man har 50 000 i potten, hur mycket påverkas man om det om man börjar tänka på det? Det är liksom på riktigt på något sätt. Jag vet inte, faktiskt ingenting egentligen. Alltså det är kul ändå att få lite pengar på just ur battle-sammanhang i sig. Det har ju bara hänt en gång tidigare nu, så nu när det väl är igång så, jag vet inte, 50 000 slår jag aldrig fel, i vilket fall. Vad gör du med 50 000? Oh, den här frågan har jag försökt svara på förut. Det gick så där, men jag vet inte, jag hade nog moved my moms out the ghetto, tror jag. Kan man göra det med 50 lax? 50 lax, alltså jag bor in the ghetto. Du alltså, hade flyttat ut din mamma? Nej, det hade jag nog inte gjort. Det var faktiskt en lögn. Jag hade nog köpt bärs faktiskt. Okej, du hade köpt bärs istället. Yes. Men tänk om din mamma lyssnar nu. Du kan inte skoja om något. Jag tror inte hon lyssnar faktiskt. Aha, jag har blockat henne på Facebook. Va? Vad är det som pågår här? Nej, men jag är battle-rappare. Man kan inte ha mammor på Facebook. Det går inte. Det är nya tider nu. Nej, tyvärr. Jag vet. Jag har lämnat boet. Det är därför jag inte låter min mamma skaffa Facebook. Vad fan, jag skriver ju skitkonstiga grejer där. Ja, exakt. Vad fan. Jag kan inte hållas till svars för allting jag skriver. Tror du det kommer användas mot dig i en battle nu? Det tror jag inte. De ska bara våga. Ja, jag är the rebuttal master. Det här vill jag ju veta. Alltså i rap battles, för dig som lyssnar och bara kommer in och undrar vad är det för någonting. Det är ju ganska enkelt. Det handlar ju helt enkelt om att två rappare som man kan vara bara battle rappare. Man kan vara rappare som gör album och spår. Man behöver inte göra allting. Möter varandra. Man kan säga att det är som en...
politiskt inkorrekt och väldigt spetsig roast fast i rim. För det som undrar vad det är. Och då undrar jag, det handlar om att man pekar på varandras svagheter. Ja, precis. Vem ska du möta och vad är den personens svaghet? Jag möter Grizzly. Hans största svaghet är väl att han är från det mindre utvecklade delen av landet Skåne. Så är det inga skåningar idag, va? Nej, eller det är en som tar illa upp. Hjälp, okej, okay, jag ber om ursäkt. Don't kill me. Hallå, en av huvudgästerna här förutom dig är ju det, a miracle. Ja, men nu är det jag som har 50 000 på potten här, så jag måste vara lite vass. Det är det. Jag vet inte, hans svaghet är att han inte kan rimma för 5 öre, liksom. Det är det. Han kan inte? Nej, han kan inte rimma. Alltså, jag förstår inte okay. hur det går. Jag ställer mig objektivt till det här. För jag vill liksom inte få en diss i den battle. Nej, men han, jag vet inte. Okej, men du ska möta honom. Ja, men vad har, du för, styrka då? Han kan rimma. Ja, det kan jag göra. Jag kan rimma som en mästerkatt i stövlar. Det är så att också att min... Du menar som mästerkatten fäktades? Ja, fast jag rimmar istället. Ja. Liksom. Det gäller han är att bra på att fäktas den här lilla. Det är det. Det här räddas inga skottsäkra västar, räddar ingenting. Jag är skarpast med de här grejerna nu. Alltså. Men i alla fall... glömde bort helt. Du är bra på att rimma, men vad har du för svaghet då? Jag vet inte. Att jag är tjock, typ. Det är det. Folk går på den rätt ofta, men... Ja, jag säger inte att du är tjock, men bryr du dig om man säger det? Nej, vad fan. Du skiter i. Det är det. Okej, okay, all right. Men du, men hur förbereder du inför det här nu? Om vi bara skämt och säger, hur gör man? Då läser man väl på om sin motståndare, va? Det är just det, alltså man har ju fördelen nu när man varit med i den här i battlebranschen i 2 år nu sen det startades i princip, så man har ju lärt känna i princip alla väldigt nära, så jag har ju koll mycket väl på vad det är för människa. Mm. Sen är det väl lite, ja, jag vet inte, den enda som så här just i turneringens mässigt nu, så är det väl typ Sebbe och Narkimic som inte jag har så stor koll på, resten känner jag ju i princip. Okej, okay, okej, okay. Vad spännande det här ska bli liksom. Jag Men är du nervös? Jag är lite nervös faktiskt. Ja. Om det utvecklas på det sättet som jag vill i den här turneringen nu, då är jag relativt säker på att jag hamnar i final. Uff. Yes. Shit. Herregud. Så du kanske ska budgetera ändå. Så jag har räknat att det ska utvecklas att jag vinner de 2 första battlesarna. Det är planen. Nej, det, alltså 50 lakh så mycket pengar, men om man skattar på det eller vad man gör med vinstskatter. Är det cash? Det är svarta pengar det här. Vad fan är det vi sitter och pratar om här i radio? Okej, kan vi ge en mikrofon till Critical så han får svara på vem han har... Ja, vi har arrangören här av den här kuppen som håller till i helgen. Välkommen till, välkommen hit. Du har stått och filmat här. Vem har du kuppat för att kuppen ska existera? Liksom? Nej, han sponsor Infinity som går in med pengarna. Okay. Mm. Roligt. Yes. Visst, håller du med om att det här är liksom, på det sättet är den största battle-eventet i Sverige? Ja, det är en helt, alltså det är en annan grej. Det har varit turneringar innan och sådär, men det här är någonting, vi vill göra något annorlunda liksom. Ja, precis. På kort tid, där vi verkligen sätter rapparna på prov. Mm. För att det är både semifinalen och kvartsfinalen är på samma dag. Mm. Så det blir väldigt, alltså det är en väldigt utmaning för rapparna liksom. Jag tror att det är just det som kommer skilja agnarna från vetet liksom. Jag tror inte många av de här som är med nu i turneringen kommer klara av det här helt enkelt. Mm. Så jag vet inte, okay, jag vågar inte okay. säga för mycket. Jag vill inte äta upp mina ord sen, det är det. Vi ska lyssna på en låt med dig nu, Nico Mac. Du gör ju faktiskt låtar också. Det är inte bara så att du battlar. Alla battlar gör inte låtar och tvärtom. Men du är faktiskt det. Och du skickar mig 2 låtar, jag valde min favorit. Vilken är det? Det blir inte din favorit, men det är min favorit. Syndare som ni vill jag höra. Riktigt bra, när vi kommer tillbaka ska vi bara kort snacka liksom om hur mycket kan battle rappen växa? Hur folkligt kan det bli? Och kan det vara något för SVT Play till exempel? Det tror jag nämligen att det kan bli. Du lyssnar på Nico Mac, Almost Good. Syndare som ni heter låten. Det här är alltså killen som ska vara med och tävla om 50 000 spänn i en rap battle med start den här helgen och final nästa helg. Den heter Kuppen. Du, jag tänker bara kolla lite grann innan vi släpper iväg dig här, Nico Mac. Alltså, och det har jag och Iman pratat om, som sagt. Vi har ju ofta pratat om att rap battle liksom bara växer och växer. Hur mycket kan battle rap växa i det här landet? Vad tror ni? Just i landet kan det vara väldigt, jag vet inte, restrikterat så att säga. Men alltså, målet är väl egentligen för alla svenska battle MCs så småningom att ta sig liksom ut på internationella plan och köra bland annat King of the Dot. Och jag vet inte, bara gå internationellt mer. Så du tror att den växer i storstäder men inte på landet? Det sa jag inte alls, men det är ju så också. Du sa på landet växer inte, sa du? Nej, okej, i landet Sverige. Aha, då, det är det jag menar. I det här landet? Yes, alltså, precis. Ja. Så det är väl att komma utomlands som är målet egentligen. Men just
det poppar ju upp battle-ligor överallt, vart man än tittar. Typ Krusboda i Tyresö har säkert en egen battle-liga, kan jag tänka mig. Krusboda Battles. Ja, precis. Iman, hur folkligt kan rap-battlen bli? Jag tror det är lite så här hur man avgränsar vad man menar med stor liksom. Jag tror att det kan bli större och större på landet också, men i sin egen sektor, bland hiphoppare liksom. Och om jag frågar så här, kan vi se en sändning på televisionen? Det jag försöker komma till, att så här, det kommer bli större på det sättet. Och det kommer bli mer och mer pengar inblandade. Det kommer bli bättre och bättre förhoppningsvis på det sättet att det kommer mer folk som börjar, och därför höjs tröskeln av vem som kommer med och kvaliteten höjs och så där vidare. Därav kommer det bli intressant för medier kanske och så här, när det faktiskt blir så fett och visar det faktiskt i tv och såna grejer, eller som SVT Play som du sa. Så däremot tror jag inte att det kommer bli folkligt på det sättet, att det blir så här en liksom så här dalahästen folkligt liksom. Men tror att det skulle kunna bli det, vet du varför? Alltså stand up är ju brett och folkligt. Det är humor och komik liksom. Mm. Det här är ju bara en... Ja, jag ser att du viftar kurikot. Nu kör jag så här, debatt här i programmet. Alla vill komma, alla vill viftar för att prata. Nej, men alltså, vad heter det? Stand-up är ju brett och folkligt. Det handlar om humor. Det här är ju liksom en så här... Vad ska man säga? Man har liksom höjt volymen på stand-up nästan. Och roast. Som är brett och folkligt. Jag tror ju faktiskt att det är så här. Jag tror att det handlar om två saker. Dels... att om projektledare och producenter på till exempel SVT skulle upptäcka det här. Det handlar om att liksom öppna dörren och ens vilja titta på ett avsnitt till exempel. Så skulle man absolut förstå att det egentligen är jättebrett. Alltså det är egentligen brett. Jag kan liksom se framför mig, ni vet, och skratta nu om ni vill, men jag säger ändå, det vet alla de här programmen så här, de här project-programmen, det ska säga Project Runaway, Project... Jag tror ju, det finns en Inkmaster nu, och jag tror att det här kan vara en sån här serie där folk får battla varandra och blir så coachade och så vinner den sista. Jag tror ju att innehållet är brett. Både i England och i Norge, så nu igår, så de har gjort en dokumentär på norsk tv om Nils med skills, som jag är med i, jag har filmat lite till och sånt. Den kom igår, sändes första avsnittet på deras VGTVs hemsida. Den har fått 150 000 visningar. Så det är verkligen... Alltså, i England också, Don't Flap har fått flera dokumentärer på tv, BBC och sånt. Mm. Så att det är potential, verkligen. Yeah. Men jag tror ju liksom att det handlar om att öppna dörren och vilja se. Mm. Att man inte känner att det här är något främmande som... Men det är det som är grejen. Jag tror att formatet är så här, potentialen... Formatet är så pass formaterat och så pass bra för sådana medier som tv. Men problemet är, tror jag, att det kommer inte bli så där folk liksom, som säger en roast med Mårten Andersson, för det är för många baggy pants liksom. Det är ju så här också, att Badly säger ju liksom väldigt brett, har väldigt bred publik. Det är inte bara liksom hiphopare, hardcore, boom bap 90-talister som liksom, eller 90-tals boom bap, whatever, som liksom spanar battles, utan just den här, nu tänker jag säga det igen, den här skånska versionen av battle rap, den kanske kan bli lite mer huslig. Vad är det med dig och Skåne? Alltså, nej, men just så här, de är så annorlunda jämfört med min stil av battle rap. Vad rolig du är! På vilket sätt skiljer sig skåningar i battle rap? Jag tror inte att de sitter här i arbetskläder och skulle förespråka, nej, jag vet inte vad jag pratar om egentligen, men det är jättebra. Jag tror att det kan bli husligt i alla fall, till viss grad. Ja, men verkligen. Och där hade den passat bättre med just om man vill, den. Om man vill. Du har väldigt dålig mickteknik för att rappa det. Du måste gå fram till micken. Frågan är bara hur stort man vill att det ska bli. Liksom. Det är inte säkert att man vill att det ska bli vara på tv. Liksom. Alltså, det går till en viss gräns och sen kan det bli för mycket. Mm. Som nu när alla lyssnar på rap, alla rappar. Det tycker du är jättedåligt. Nej, men det är inte samma gemenskap som det var för 10 år sedan. Det är inte, då jag hade vi inte haft, bli svinglad om då hade vi inte haft de här rasisterna som skriver på YouTube och sånt på våra klipp. Om det inte hade varit så stort. Så de kommer in sen får de på käften. Jag tycker det är snarare lite farligare om man bjuder in... till ett program till exempel på tv, och så då finns det ju kommersiella intressen, då finns det ju att man måste komma upp i vissa ratings och sådär, att de formaterar innehållet då till exempel på vad folk säger eller hur de rappar eller vilka ord de använder, vilket slang de använder. Det är det snarare jag skulle vara rädd för, rent konstformsmässigt, som 106 and Park, där får man inte svära. Exakt, och då blir det ju så här halva det är katastrof, man måste få svära. Ja, den är svår annars alltså. Jag tolkar det här snacket som att innehållet har en potential. Folk behöver liksom inte gilla hiphop för att roas av rap battles direkt, men
vi har en hel del frågor och lite rädslor om hur det skulle te sig, hur det skulle påverka den hela. Och det ja, helt förståeligt. Vi får helt enkelt vänta och se. Under tiden, Nico Mac, jag önskar dig lycka till. Tack så hemskt mycket. Men också alla dina motståndare. Jag önskar alla lycka till. Liksom, må bäst om man vinner. Kan man inte bara säga så? Nej, nu känns det inte lika bra längre. Det är det. Jag säger må bäst om man vinner. Tro på dig själv. Ja, ja, cool. I will do. I övrigt så sitter faktiskt Nico Mac här med arbetarkläder och en morakniv i ena fickan och borgande. Det är faktiskt så att ja, men jag, man är lite av en vardagskrigare, så jag har full stridsmundering på mig. Ja, jag, det är snyggt. Du frågade mig idag, kan jag komma i arbetskläder? Jag bara, ja. Absolut, det är radio. Jag vet. I got close for radio. Du jobbar hårt. Snacka inte skit om Skåne, men jag bara... Men tyst på dig. Okej, okay, Iman, hur räddar vi det här? Det är bra. Jag ska köra en låt nu.